Gustav, när man kollar på hur folk tänker och röstar i Sverige idag så ibland funderar jag på om folk har någon slags undergångslängtan. V vad tror du om det? Ja, alltså, varför röstar människor på partier som förstör landet och avvecklar landet samtidigt som människorna själva sitter och klagar över att utvecklingen går i fel riktning? Det kan man ju fråga sig och det är en stor fråga. Jag har resonerat och funderat mycket kring det här. Jag tror att det i korthet handlar om att man är partilojal i Sverige på ett sätt som är skrämmande. Alltså man identifierar sig med partier, man röstar på dem. Även om de sviker väljarna så, så blir det ändå en röst då på sossarna eller på moderaterna eller, eller något parti som man, man har växt ihop med. Och det är ju ett, ett stort problem för demokratin för det innebär att partierna får stöd fast de inte borde ha det. Svenska folket borde hitta tillbaka till en mycket mer revolutionär ådra. Protestera mer, demonstrera mer, klaga mer och inte vara så, så snäll mot partierna. Det finns väl en viss förhoppning om att de yngre kan, kan förändra någonting här. Men, men återigen, alltså, vi, vi, det är ett jätteproblem det här. Det, det är ett gigantiskt problem. Och det beror väl delvis också på att media och partierna lyckas demonisera alla utmanare. Alltså man kan säga att ja, vi kanske inte är helt perfekta, men oj, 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 titta på Alternativ för Sverige, det är ett fruktansvärt parti, ett hemskt parti. Sådana kan du i alla fall inte rösta på. Det var ju så man lyckades förhindra människor att rösta på SD under så lång tid. Det är ett helt systemfel kan man säga. Och för att belägga det här med att svenska folket faktiskt har varit emot invandringen så är det bara att titta på folkomröstningen i Sjöbo 1988. När en majoritet av kommuninvånarna röstade nej till att ta emot 15 invandrare. Nu har det kommit miljoner sedan dess, men redan då protesterade man. Vad ledde det här till? Varför är det så intressant vad som hände i en liten skånsk kommun 1988? Jo, för det första att vi aldrig någonsin har fått rösta, varken före eller efter, om invandringen till någon kommun. Vi har haft massor av olika folkomröstningar här och var, men aldrig om invandringen. För det andra, vad ledde det här till för reaktioner? Jo, Ingvar Karlsson som då var statsminister, gick ut och fördömde det här. Carl Bildt fördömde det, som var moderatledare. Han sa att det var tragiskt. De som låg bakom det här i Centerpartiet, sven olof Olsson och några andra profiler, blev uteslutna ur Centern. Olof Johansson, som då var, var Centerledare, rensade ut dem. Så man markerade tidigt att, att man får inte yttra sig i de här frågorna. Om du yttrar dig eller försöker internt i partiet påverka, som man gjorde då i, i Gammelcentern som hans kvar i Skåne, då är du borta, du är körd. Och jag tror att det här har skapat ett skräckvälde även inom partierna. Där partierna möjligen har haft en del personer som har sett att det här är på väg att, att gå i helt fel riktning. Men de har varit rädda om sin karriär. Så Flera olyckliga omständigheter har gjort att, att folkets vilja här om att begränsa invandringen kraftigt aldrig har slagit igenom i faktisk politik. Enda gången det har slagit igenom är ju faktiskt egentligen Eh, något år senare då, då Socialdemokraterna genomförde Lucia-beslutet då gick det plötsligt bra då från sossarna att genomföra det här. Eh, man tyckte att det kom för många asylsökande, så, så då totalstoppade man faktiskt nästan invandringen i ett år. Men sen kom den borgerliga regeringen 1991 och rev upp det här. Det var det första den borgerliga regeringen gjorde. Vi har levt i ett hyfsat välfungerande land med stor tillit och vi räknar med att våra politiker och makthavare försöker göra det bästa för oss. Så har vi blivit uppfostrade. I andra länder har de korrupta politiker som minsann är dåliga mot folket. Men här i Sverige så har vi ju bara snälla politiker. Så är i alla fall väldigt många pensionärer uppfostrade. Och den här insikten av att våra politiker har totalt tappat kontakten med verkligheten, blivit galna och korrupta, den är ju väldigt smärtsam för många svenskar att göra. Alltså att vi är ett mer dysfunktionellt land än våra grannländer. Vi är ett mer dysfunktionellt land än de flesta länder i Europa. Vi kanske har politiker i Sverige som är mer urtakt med sitt eget folk än något, annat folk, någon annan politiker politikerkår i Europa. Att som svensk inser detta, det bryter mot hela ens identitet, det bryter mot allt man har blivit lärd i skolan. Så att jag tror att det är det som har gjort det väldigt smärtsamt, väldigt svårt för svenskar att protestera mot de egna politikerna. Det hör hemma i andra länder, det här med demonstrationer och, och, och protester och annat.